Här blir det ett vispat smaksatt smör som vi kommer frysa och man kan använda till att riva över det man serverar. Viktigt att börja här med såklart är tempererat smör när man ska vispa. Så. Halv kilo smör. Jag brukar alltid vispa upp det snabbt innan man har i alla andra råvaror för att det ska bli jämn konsistens på det. Har du inte ramslök kan du ta lite gräslök, kanske lite silverlök eller något, schalotten. Just i det här fallet så vill jag ha små bitar av lök i. I med lök och en skön sked miso-pasta. Den här är ju så salt så att den behövs ju knappt smaksättas med sältan. Lägga upp det i små bytter som man sen kan frysa. Just det här smöret skulle jag ha till en fin bit bakad fisk eller kanske tänka lite ångad broccoli, hur bra som helst. Smöret är klart, vispat, smaksatt, superhärligt. In med det i frysen och låt det sätta sig. Så där, smör smälter ju redan vid 35 grader så det märks ju direkt när du tar en liten smörflinga i munnen, då kommer alla smaka fram. Kolla in mer om smör på Arlas hemsida.